Är det någon som går och småmyser nu eller? Ja, det värsta har släppt i alla fall. Det värsta har släppt, ja. Hälften är kvar. Hälften är kvar, ja, ja. Men det ser ju ganska lovande ut där. Ja, nej, det går bra. Du har tagit ett rätt så rejält grepp om det. Ja, det är, vi fortsätter samma likadant. Ja. Men nu är det väl inte redigt lika halkigt, men så farligt var det inte då tycker jag. Det var inte. Nej, det var inte. Om man gick ut lite utanför spåren så var det väl lite, men annars så tycker jag det var inte farligt. Ja. Det rök lite på sista, men det är lite lösare där när det går fort, så att... Men nej, det är lika för alla. Ja, ja. Du bara tar nya taget, ett varv till. Absolut. Ja, lycka till nu. Tack så mycket.